den andra. Karl Etta med sina 4.30,9. Från gårdagen och körde 4.30. Nu bor på första fängelse till oss att det ligger igen. Dörren får bli lite sol, lite värme. Kan de förvänta oss den. Bra nära, Barnsona. Jag ska gå upp ett kraft och stanna här på. Jag har gärna en rejtmål. Jodå, 4.29, titta, 4.29 och 272 km i timmen av Benny Strand. Men Stefan Karlsson 4.36, nu hade de höjt ribban. Törnqvist och Karlsson ändå, 4.36, 167.